Din klara sol går åter upp. Jag tackar dig, min Gud, sjöng kornen stadigt som väckning. Han stod med vått hår, utan skjorta och mummade sig under armarna. Stig upp, du syndige, och känn den nya dagens nåd, sa han och drog igen blixtlåset i sin toalettväska. Så spände han musklerna framför den lilla spegeln vid fotänden och intog några kroppsbyggarposer. Jag kikade ut genom fönstret på den soliga morgonen. Väder för kortärmad skjorta, och om du är riktigt cool klarar du dig kanske med korta kallingar, pladdrade kornen. Vi gick båda två för att äta frukost. En nynnande kvinna hälsade god morgon och kom, utan att vi bad om det, med två tallrikar gröt och ett fat med kallskuret. Dessutom hällde hon upp te i våra koppar. Kvinnan gick av och an genom svängdörren i matsalens ena ände. Fjädern drog sakta igen dörren. Genom den smalnande springan hann man se arbetsbänken av stål i köket och de vitkaklade väggarna. Med Verkin och jag pratade en hel del igår, sa kornen och tittade ut. Han verkade veta att bovarna i Petrazavodsk och Sordavala har infört en ny ordning. Han sa att den som bestämmer finns norrut. Alltså, på det viset. Det enda som fattades i den här repertoaren var ju ett ostjakiskt rövargäng, sa kornen och blåste på sin gröt med trutande läppar. Ostjakerna är bosatta bortom Ural vid floden Ob. Din uppfattning om släktfolk är lite bristfällig, undervisade jag. Just precis, jag protesterar inte, fnissade kornen. Och vem ska bort? Armagnac, Wojtjak eller Kajak? Oj då, så vitsen haltar, skojade han.